Okay, sista frågan. Använd graferna i 40-21 när du löser A till D. Lös ekvationen x upphöjt till 2 minus 4x är lika med 4 minus x. Så det betyder mellan. Vi sa ju innan att den här är. Vad sa vi innan? Att det här är C. Och det här är A. Och det här är B. Okej, så det är mellan den gröna och den blåa. Alltså de ska vara lika där och lika där. Så har vi x av 1 i A där nu då. X av 1 är lika med en negativ 1. Och x av 2 är lika med 4. B, plus ekvationen 4 minus x är lika med 4 multiplicerar med 1,2 upphöjt till x. Alltså mellan den röda och den gröna. Och de ska träffas där. Då har vi x är lika med 0. C, bestäm nollställe till funktionen i är lika med x upphöjt till 2 minus 4x. Nollställen betyder att när i är 0, den här heter nollställena, de där två punkter heter nollställen. Så har vi där x av 1 är lika med 0, x av 2 är lika med 4. Sen d, är det sant att i är lika med 4 multiplicerar med 1,2 upphöjt till x har ett nollställe för x är lika med 4, den där punkten där, menade de. X är lika med 4, förlåt. Nej, där. Den där är x är lika med 4. Den punkten menade de. Nej, den har inte. Den har i är lika med 8. Så svaret är nej. Okej, som ni ser om det fortsätter den här. Den kommer aldrig att träffa. Det finns ingen nollställe för sådana här funktion. Den röda funktionen har aldrig nollställe. Det kan bli jättenära noll, men aldrig noll. Okej?